Hej, jag heter Mark. Mark, M-A-R-C. Och jag är ifrån Umeå, men nu bor jag i Stockholm här. Och ska styra en massa kaos. Och jag målar och ritar och designar och gör musik och allt vad man kan göra. Kom, vi går hit och sätter upp ett klistermärke. Ära att göra vad som helst som har med Batman att göra. En dröm som kommer i uppfyllelse. Jag har till och med Batman idag. Det tänkte jag inte ens på. Jag har ju den här för fan. Den har suttit här i så länge jag haft den här jackan. Man vill ha underdogsen. Alltid. Bruce Wayne skulle vara mycket bättre av att vara en underdog. Det är hela min tes med det här. Lansera Bruce Wayne som en underdog. Det kommer bli skitroligt. Mark, jag heter Mark. Alltså jag är i storstan nu för att bara få göra något annat ett tag. Det blir så enkelt. Det är den här konstiga idén man ska ha om att man ska vara konstnär och kreativ själ. Och man ska vara egenföretagare och allt sånt där äckligt. Mår ändå bra att komma hit också. Så jag tror svin mycket på det ändå. Inte komma hit nu och bara få göra något nytt och roligt. Folk, jag vill träffa folk och göra roliga saker. Jag älskar människor. Det är därför jag sitter här helt själv. Mot ett stängsel. Med i Gornstull. Varför är allt folk? Hallå.